Okej, okay. välkommen tillbaka. Eh, vinklar och vinkelsumma ska jag gå igenom den här gången. Eh, den går i matematik 5000, matematik 2A, kapitel 3, geometri, geometri och algebra. Så här. Och det är också med nickagrium. Ska vi kanske börja med att definiera någonting. Till exempel den här vinkeln. En vinkel består av två vinkelben. så Om jag har två linjer där så har jag två vinkelben. Den här vinkelben då och den där. Och Den där punkten där, det är min vinkelspets. Så jag kan ta bort den så. så. Det här är min vinkel. Ibland kallar man till V, men inte bara det. Ibland kallar de X också. Det spelar ingen roll. Men det är den som ni skulle förstå, att den här är vinkelben. Den här också är vinkelben. Ben. Och den där punkten där, där de möts, heter vinkelspets. Och emellan dessa vinkelben ben, så har vi en vinkel. Ska vi gå vidare? Det finns olika namn på olika vinklar, det beror på hur de ser ut. Som ni ser här nu då. Vi har rak vinkel. Men innan dess kanske jag ska bara berätta att en hel varv, ett helt varv är 360 grader. Halverar vi det, då heter den rak vinkel. Och 360 dividerar med 2 och där har vi 180 grader. Gör vi en fjärdedel av den och då heter den rätt vinkel. Det är en fjärdedels och det är 90 grader. Det visar på det här sättet. Om ni ser inte den kvadraten där, där inuti, det betyder att det inte är 90 grader. Även om det ser ut så. Till exempel, jag har så. Det ser ut som 90 grader. Men jag har inte deklarerat det, att det finns en kvadrat där inuti. Det finns ingen kvadrat här. Då kan jag inte använda den som rätt vinkel. För att kunna använda den som rätt vinkel, det måste finnas en kvadrat där Okej? Okay? Så dessa rak och vinkel. De, de, de är exakta eh, värde, Men om man inte är exakt, men det är mellan 0 och 90, alltså är större än 0 men mindre än 90, då kallar vi spetsig vinkel. Större än 90 men mindre än 110, det kallar vi trubbig vinkel. vinkel. Det har ni lärt redan i ja, grundskolan eller högstadiet. Men det är bara repetition. Ska vi gå vidare? Så har vi namn på trianglar också. Det är viktigt att vi måste kunna dem. Som jag säger, en rätt vinklig triangel. Vinkel A. Så ser ni den. Ja, just det. Jag skulle berätta också. Titta här. För att nämna vinkeln kan man använda den här. en bok an, har använt den här. Vinkel A till exempel. Vinkel B till exempel. Eh, det finns olika sätt att nämna eh, vinkel. vinklar. Till exempel, jag har A. B, C där. Och jag pratar jag om B, vinkel B. Jag kan använda den som vinkel B eller vinkel A, B, C. Det betyder att jag börjar från A, passerar B och mot C. Den som är emellan där, det är den som vi pratar om. Vinkel B. Okej, okay, jag går tillbaka nu då. Eh, rätt kan man bara säga när det finns en kvadrat, när det inte, annars ni kan inte använda Så jag kan infoga här nu då. Eh, figurer ser jag, jag har figurer som ser ut som... Aha Infoga som ser ut som rättvinklig triangel. Den här... Åh, oh, där är min. Jag såg inte det. Förlåt. Ser ut som rättvinklig triangel men jag har inte någonting som säger att det, är rätt, att det finns ingen kvadrat här. Så det kan jag inte använda den som rättvinklig triangel. Det är bara en vanlig triangel. Men om jag har kvadrat inuti som vi har nu då. Då har jag rätt vinklig triangel. Ska vi gå vidare? Eh, en likbent triangel. Ja, vad är viktigt med den? Den här sidan och den här sidan är likadana. Och även vinkel A och vinkel B är likadana. Okej. Okay. Så om ni har Två vinklar som är likadana och två sidor som är likadana. Den heter likbent Och Det finns också sådana som heter liksidig Så Den sida och den sida, den sida, allihopa är likadana. Även vinklarna är likadana. Men här har vi exakta siffror. Vinkel A är lika med vinkel B och lika med vinkel C lika med 60 grader. Där har vi det. Så. Lik med en rätvinklig triangel, lik med en triangel och lik sidig triangel. Namn på olika trianglar. Ska vi titta nästa. När det gick i nian eller 8 kanske, så är den Lärare hoppas jag gör det så här. Den här är lite experiment. Lite labbet på matte, inte många labbet på matte. Men den här är jättebra labb på matte. Så ni skulle rita en triangel, den här då. Och sen ni skulle klippa dem. Sätter ni in varenda så. Så och så. Sen ni skulle klippa dem, klippa de tre och sen sätter ni in tillsammans. Och då kan man bevisa att trängens vinkensumma är 180. Gör det! Om du har inte gjort det in i, i grundskolan, gör det nu så att du kan bevisa det. Det finns naturligtvis olika bevis hur man använder det, hur man bevisar 180. Men det är bevisat redan att det är 180 grader. Ska vi titta på Närmare då, några till. Eh, till exempel eh, Är det redan där? Okay. Några till som vi kan bevisa är till exempel har en en uh, fyrkantig så. Och ni vet det redan om det här är A, B, C, D det vet ni redan att vinkel A, därmed vinkel B, därmed vinkel C, därmed vinkel D är lika med 360 grader. Varför det? Många av er kanske kan säga att jo, om jag börjar med A till exempel, går till B och C och sen D och sen tillbaka, det är exakt samma som att man gör ett varv. Ja, det är sant. Men det finns också att Man kan göra så här. Ett sätt att bevisa den är att man kan göra så här. Man kan göra en, två trianglar. Det vet vi redan, att två, en triangel här. Vinkelsumma på den är 180. Så man kan göra att man har två trianglar som är 180 grader var. Så har vi också 360 grader. Så fyrkantig är, äh, är ähm, vad heter den nu då? 360 och trängeln 180. Ta ett exempel. Bestäm vinklarna i trängeln ABC. Så har vi ABC här nu då. ABC. Så vinkel A adarna med vinkel B adarna med vinkel C är lika med 180 grader. Lika med där. Och vinkel A har vi 75 grader. vinkel B har vi X och vinkel C har vi 2 X. Det är lika med 180 grader. Alltså, så här har vi den. 75 så här har vi med 75 grader. Så har vi 3 X. Det är lika med 180 5. Dviderar vi med 3. Dviderar vi med 3 så har vi x är lika med 100. 35 grader. Så den här b är 35 grader. Och den där måste vara 70 grader. Så 85, 70 och 35 totalt 180. Och sen tittar ni också på min, mina genomgångar för varenda uppgift. Men jag skulle rekommendera att ni ska läsa dem först och sen tittar ni om det är stopp någonstans. Lycka till!